Hjälp mig att ta fram Sofia Nordgren. Please put your hands together for Sofia Nordgren. Have you ever been to your fire in the morning? Åh, vad trött jag är. Jag är lite ont i ryggen och vill nog sova lite till. Folk är omotiverade, sjukskrivna, dåliga rutiner. Skulle ni istället vilja vakna upp på morgonen full av energi och känna att jag är full av passion och this is gonna be my day and I'm gonna achieve my goal. Sofia Nordgren, inspiratör, föreläsare och coach, men även stand-up-komiker. Jag förstår att ni undrar vilket land skap jag kommer ifrån. Jag är ju från Dalarna. Sofia delar frikostigt med sig av sin unika historia och rika livserfarenhet med såväl allvar som humor och glimten i ögat. I hennes föreläsningar riktar hon sig till företag och främst dess anställda. Sofia ger råd om kost, träning, stresshantering, utbrändhet och hur man ska hantera sin tid effektivare och hälsosammare. Och hur man tänker utanför boxen. Många som kommer till mina föredrag och workshop, de kommer in så här, trötta, ont i ryggen och så ont i huvudet. Men efter mitt föredrag och workshop, då är de fulla av energi och passion och känner, wow, mitt liv är framför mig. Är du redo att förändra ditt? Jag har min bakgrund inom hälsovården. Jag är sjuksköterska och har jobbat som konsult över 20 år och varit på över 100 olika arbetsplatser. Och jag har sett de vanligaste problemen som kan uppstå som chefer möter dagligen. Och min vision är att jag vill hjälpa till att få en glad arbetsplats där du har energisk, motiverad och frisk personal. Och det gör jag på olika sätt. Jag blandar teori, praktik och interaktiva övningar. Jag använder mig till exempel av metoder som dans. Meditation och inte minst så kör jag stand-up comedy. Jag berör olika tabuämnen på ett nytt, roligt sätt. Men du har inte varit med vid en obduktion. Sofia har rönt uppmärksamhet i flertalet mediala sammanhang och utökar ständigt kundkretsen till nya miljöer. Den inre skönhet och den yttre skönheten, det jag jobbar och coachar med. Jag gör föredrag och individuell coaching. Anlita mig som föredragshållare om du vill att dina anställda ska få mer energi, passion, motivation och minska sjukskrivningarna. Anlita mig idag.